Hej Youtube. Idag skulle jag och Petra Flownight, jag vet inte hur man säger. Ja. Så vi skulle lite göra en video. Och först skulle jag vilja visa min lilla häst, Fire Angel. Här kan vi se. Ja, jag pallar inte mocka den, för jag har stallhjälp. Och jag har också en sån till, en urhäst. Jag har vilken urhäst, en som blir blå när man kommer här. Okej. Där, oj. Backa. Nej, vänta. Okej. Nu ska vi till en kille som har olika Jorvik urhästar. Okej, vänta. Då bara ska jag komma. Kanske så här, man ser så här konstigt, därför jag håller i min kamera och jag har och pallar inte så här på datorn, därför det är kväll och jag. Och det är inte klubbevent, ja det är nästan som klubbevent, bara jag pallade inte skriva det i veckoplaneringen. Ja, men då springer vi ju till han som där Jorvik U-hästarna. Ja. Och nu liksom jag pratar i klubbens hatt. Nej, jag var dum. Jag åkte helt fel väg. Vänta. Visperang. Fara fel väg. Åh gud, vad dum jag är. Och där träffar jag henne. Hej, hej. Hur mår du? Ja. Man kan också höra hur jag andas. Så frågar jag. Fråga dig Emily för min klubb. Filma ni. Ja. Och om ni vill vara med, gärna svara i kommentarerna. Jag heter här. Får ni se? Ja. Vänta. Amelia någonting dusta och städ, jag kan inte säga det. Ja, men ja. Och där ska jag bara skriva. Och här ska jag till klubben. Okej. Komma. Men gud, vad var det man skulle till den där magiska killen? Jag glömde. Men hur åker man till... Man åkte man inte. Jo, man åkte visst här. Eller? Jo, nu kommer jag. Eller? Där kommer hon. Där. Nej, min häst tränger för ingenting. Och jag vill också så här starta en liten tävling, alla som vill vara med. Den som gör den finaste bilden typ på mig, den får ett litet... Men kom igen, vi åker samma väg. Den får ett litet pris, men jag blir jällgalen. Alltså, nej, vi åker samma väg. Vad dum jag är. Jag måste bara hitta rätta vägen till sen ses... Och vi ses senare. Ja, men då är vi framme. Ja. Och vi tog hela tiden bara samma väg, så förlåt oss så himla mycket. Och jag skriver tack för att... Här får ni se, Emily, du är bra på ut. Ja.
Vänta, jag ska bara säga en sak till Petra. Nu ska jag överraska de som står här. Så, ni är med på ett här för City. Här får ni se. Ja, men det var ju allt. Vi skulle bara visa det här. Och det finns bara en häst att köpa för mig. Därför har jag köpt den här lilla som jag har. Och en blå som den här flickan har. Eden, men vart är hon? Inte. Där, som Isabella. En sån har jag också. Ja. Och det var allt i den här videon. Hej då!